Ramirez med bollen. Borrar den. Ser nästan ut som att ha lite vind med bollen. Överhuvudtaget ingenting. I min bok faktiskt en av Tanners bästa spelare. Med Kevin Lund. Han fotsurar väl in den där. Otroligt. Simon!
på långfredagen. Frispark Byggbeholm där, in mot första stolpen. Och egen spelare som står där. Förhindrar att förhindra reduceringen. Ganska tydlig hands där som sker när domaren mitt vänder helt åt andra hållet. Hållberg. Stråker alltså. Många i Östråker som är på bollen nu. Så att det är en trevlig sits att befinna sig i med. Ja, kanske rakt av 30 minuter kvar att spela här. 3-0 ledning. Jättefin boll till Slättenhäll som skjuter. Fin passning från Piccolo Gil Cortez. Orka! Det är också lite sådana där saker som kanske ingår i arbetsbeskrivningen för en spelare med nummer 10 på ryggen som också spelar på. Svensson, mittback som går ut och in har vi Lukas Holmberg. Oskar Helmersson. Så då en försvarare. Jag får återkomma till detta. Jo, Otto Levin har vi också. Har vi klarat av det där storbytet? Det är inte för långt ut om det blir omställning. Nej, om du har inte skö. Ställ om! Kom igen, Vigan! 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 Resten kommer! Kom igen! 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 Kom igen!
Bollbehandling nu och det där är ännu finare, det är inte mål! Det är ett litet tamt avslut från Slättenhäll kombinerat med en bra insats av Kevin Lund. Slättenhäll faktiskt haft rätt så skakliga målchanser på rad här. Österåker byta. Som applåderas av. Och Fredin får byta kant. Dela avslutande matchen som vänsterback. Den sista värmningen in kommer in. Söfta läget. Smugglar ut, eller det är faktiskt rättare sagt en brytning där från Agebo Karlsson och det är hörna för Österåker. Den ska Kikko, som man kallas för, hantera med sin högerdoja. Där skickar han in den mot första. Västman undan, Ahlberg med ett skott över om man vill uttrycka det på det snälla sättet. Yeah.
Slarvigt bolltapp här. Hellström. Olander. På Östlund bollen. Där får han bollen och han skjuter inte i mål. Simon Svensson räddar. Jag
nästa söndag. Oj, har vi läget här först? Ahlberg utanför. Jo, nästa söndag så är Österåker United hemmapremiär i Åkersberga på Rönningby. Och där driver Tickolo Jiri Fortes av planen efter en fin och stabil insats. Hampus Vorming. Han ser ut att få spela på topp när Övisaf kliver ner ett steg i banan. Posten då utkämpar en kamp på egen hand. Sin starka fysik mot Österåkers försvararna. Kommer han ur det där? Vilka andra som behöver få någon form av vittring. Jag tror på det här ens. Supporten har i alla fall inte gett upp. Knappa 10 minuter, vi får se vad han kan hitta på.
Ricky Ramirez, Oskar Karlsson. För Tian vinna. Snål passning där. Leder upp. Come on!
kommer göra ytterligare ett byte. Richie Ramirez ut i minut 88. Come on.
till tre minuter tillägg åtminstone då blir det här. Nu tittar domaren på sin klocka och han har pipan redo och där. Ja, ja! Österåker slutar 0-3 här på Vittnerövers. Då säger jag stort tack till dig som har följt med mig idag denna långfredag.